klaga. Annars lilla söt. Oj. Fan vilken jävla skithögar även är. Jag borde inte klaga. Och nu har jag 38 likes. Ja. Hur många sa du? Ja, jag har 38 likes. Ja! Och nu har jag 373 följare. Ja, jag borde inte klaga. För jag är ju jättesöt. Jag menar jättesöt. Söt. Söte. Na. Jag kanske borde gilla min egna lilla bild. För den är ju jättesöt. Jag det inte klaga. Jag borde inte klaga. För jag har ju 373. Åh, nu gillade du min bild. Vem? Du. Jag gick men jag borde inte klaga. För nu har jag 38 likes. Och nu ska jag kolla nya Instagram för den suger fettan.